Match ikväll, 4 raka vinster med er. Hur skulle du beskriva känslan i laget just nu? Nej, men självklart, det är väldigt mycket bättre. Vi har en positiv atmosfär och vi kommer in med gott självförtroende. Men vi möter ett bra lag. De har gått bra och vi måste fokusera på vårt som vanligt. Ni åker till Leksand nu. De är nykomlingar i SHL. Vad tror du blir viktigt mot dem ikväll? Nej, men som jag sa, jag tror vi ska fokusera på det vi är bra de sista matcherna. Ligga på i vårt pressspel och spela bra på i PK och powerplay. Och ditt eget spel, vad skulle du vilja se där ikväll? Nej, men jag ska fortsätta spela fysiskt, spela enkelt och se till att vi har ett bra försvarsspel. Jobba hårt i egen zon som vanligt. Tack så mycket. Tack.